Välkommen till Sankt Jakobs kapell. Sankt Jakobs kapell finns här på Rivas i Soklot. Vi invigde kapellet i somras till minne av kyrkobyggaren Jakob Riv som levde här för över 200 år sedan. Han dog 1808 i Stockholm. Det här stället där vi samlas, det är ett fähus, ett gammalt fähus som min svärfars far, häradsdomaren Erik Alnäs, byggde 1889. Vi har samlats i det här kapellet inför Allhelgona. Allhelgona är en sån söndag när vi kommer ihåg våra kära avlidna. Vi har ju inte egentligen någon helgon i vår kyrka, fast vår kyrka heter Sankta Birgitta kyrka efter den heliga Birgitta som var ett helgon. Men inför allhelgona så går vi till våra gravar. Vi kommer ihåg våra kära avlidna. Vi är tacksamma för det som vi har fått genom våra kära. Vi kanske sörjer. Vi sörjer över att vi har mist dem. Vi sörjer över livets bräcklighet. Över att livet är så kort. Över att livet tar slut, det som är så härligt. Men samtidigt så sörjer vi inte som de som inte har något hopp. Därför att i Bibeln står det att vi har ett hopp för att Jesus Kristus har dött men också uppstått för vår skull. För en tid sedan så träffade jag en gammal elev. Jag hade inte sett henne på en tid. Och så frågade jag av henne så här, hur har du haft det? Ja, sa hon. Jag har haft det ganska jobbigt. Min mamma har dött. Men jag har sett änglar. Har du sett änglar, sa jag. Ja, sa hon. Min mamma låg och var väldigt sjuk och höll på att dö. Och jag sa åt Gud att jag vill inte att hon ska dö. Jag vill inte släppa henne. Men till slut så insåg jag att hon var så sjuk att hon måste få dö för sin egen skull. Och då sa jag åt Gud så här, nu får du ta henne. Och när jag hade sagt det så var hela rummet fylld av änglar. Hon var så tacksam över att döden inte var det sista, att vi har ett hopp. I saltartexten så berättas det just om det här, att Gud är med oss överallt. Saltaren 139. Herre, var skulle jag komma undan din närhet? Vart skulle jag fly för din blick? Stiger jag upp till himlen, finns du där? Lägger jag mig i dödsriket, är du också där? Tog jag morgonrodnadens vingar, gick jag till vila ytterst i havet, skulle du nå mig också där och gripa mig med din hand. Om jag säger, mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir till natt, så inte mörkret mörkt för dig. Natten är ljus som dagen. Själva mörkret är ljus. Vi får lita på att inför döden så finns det uppståndelse. Inför döden är Gud med. Han är med överallt. Vi ska be. Gode Gud, vi vill be om att du ska vara med oss nu inför allhelgona. Hjälp oss att komma ihåg alla ljusa minnen, allt det som vi har fått genom våra nära, avlidna, kära. Och trösta oss med hoppet om evigt liv. Trösta oss med hoppet om återseende. Tack för att du har lovat att den som tror på dig, han ska uppstå till evigt liv.
Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låt sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och ge oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.